för start. Han täcker iväg och det är bortaståket från Norge. Det är den andra morgonen som tar hand om den här nu. Han blir det förra inte med. Den här gången är det bortaståk. Tor Arne som leder. Sen ska vi se dem på andra platsen. De kommer på tillbaka vägen här. Vem som låg där bakom. Yeah.